And sen Mary, kan inte vi gå fram till dem? Det är bara två på plats idag. Lagkaptenen är inte här. Okej, vi gör det. Jana, titta vilka som kommer emot oss. Grodor. Ja, men vi har en lång rast, så vi kan snacka med dem lite. Hej tjejer, kan vi snacka lite? Varför är det bara två av er här idag? Ja, vart är er lagkapten Diana? Vår Diana är på skönhetssalongen. Och var är er knopa? Vår knopa är också på skönhetssalongen. Hon vaxar sig. Och vi har inte sett en skallig cheerleader än. Ja, det är sannoliken ett speciellt sätt att sticka ut på. Hon vaxar sina ben. Ni vet då ingenting. Blondie, vi går. Laila, titta. Det ser ut som att vi sårade dem. Jana, Diana lovade oss att komma till den tredje lektionen, men hon är inte här ännu. Okej, jag ringer henne nu. Titta på dem. Deras maskot har lämnat dem. Deras kapten är inte här. Och de fortsätter vara skrytsamma. Ja, titta hur upptagna de är. Ja, i alla fall. De kommer inte kunna skryta för en lång tid för mig. Ja, precis. Kostia, gissa vilken hårfärg jag ska ha nästa år. Jag bryr mig inte grönis. Det vet jag väl. Dima, gissa vilken hårfärg jag ska ha nästa år. Rosa kanske. Det är så rolig. Det kommer faktiskt att bli gult. Alltså, man brukar det vara grönhårig nu med gul. Sluta skratta, Kostia. Jag ska stå ut med Helena till nästa år. Dima, inte tills nästa år. Till skolan slutar. Och vi kommer också gå på samma universitet. Alltså, jag förstår inte. Vart är Diana? Tre lektioner har gått. Hon har inte kommit än. Tjejerna kanske vet. Tycker det räcker? Kom, vi går. Hej, bros. Snygg trepoängare. Jag lär oss, bros. Åh, de kommer. Hej, basketkillar! Lämna oss i fred, grodor! Hej, tjejer! Hej, killar! Alltså, vart är Diana någonstans? Hon skulle ha varit i tredje lektionen. Nu är fjärde lektionen redan. Jag förstår inte. Hon har fastnat i skönhetssalongen. Men hon svarar inte när vi ringer. Hej, smile, smile, kolla, kolla! Äntligen! Det tog antagligen lång tid för hennes hårrutin. Äntligen är min prinsessa här. Hörde ni vad Smile kallade Diana? En prinsessa? Ja, vad tror ni om oss? Ni är drottningarna. Ja, det är vi. Kom igen, maskoten. Kan vi inte gå nu? Jag är säker på att alla kommer bli glada av att se dig. Speciellt tjejerna. Jag är inte så säker på det. Men maskot, snälla. Kom inte ihåg vart vad att om du kommer tillbaka så ändrar jag på mitt utseende. Och det har jag gjort nu. Alltså, kom igen nu, maskoten. Snälla. Din pojkvän blir ju så arg. Nej, maskot, tro mig. Smile är faktiskt en väldigt snäll kille. Han kommer inte att bli arg. Jag lovar det. Okej, kom igen så går vi då. Tror hon att hon är snyggare än mig med hennes nya hårfärg? Alltså, det är lugnt. Imorgon kommer jag färga mitt hår orange. Vad har du gjort, Diana? Du var ju så vacker förut. Och killar, hej allihopa. Varför är ni så upprörda för? Kolla här, maskoten är tillbaka. Är det Diana? Ja, det är hon och hennes maskot med. Hej, bros. Smiles prinsessa har ändrat sig lite grann. Lite grann. Vad har hänt med Diana? Diana, berättade hon att hon skulle ändra sig så? Nej. Diana, vadå? Smile, du förstår. Det här är för att maskoten ska komma tillbaka. Och han kom tillbaka, det är så coolt, eller hur? Kom, vi kommer säga hej tjejerna. Varför är han tillbaka? Och hej tjejer. Hej, hej maskot. Diana, vad har du gjort med dig själv? Tjejer, jag kan förklara. Jag hade ett vad med maskoten om att ifall han kom tillbaka till skolan igen så skulle jag färga mitt hår rosa. Och det har jag gjort och han är tillbaka. Och det är så fantastiskt. Coolt. Nu börjar vi träna tycker jag, för jag är tillbaka. Såg ni det där killar? Vi är chockade. Tjejer, jag förstår inte. Vad är det för fel på er? Diana, det är bara det att du är vår kompis och du berättar inte att du ska färga ditt hår. Tjejer, vi pratar inte om det här nu. Diana, du är vår kompis men du har hemligheter för oss hela tiden. Diana, vad har du på huvudet? Jana, mitt hår fattar väl? Diana, vart hittade du maskoten någonstans? Berätta för mig. Laila, jag hittade hans adress bara. Hur då? På nätet. Artem. Vad vill du, Dima? Ger du Diana de här anteckningarna? Jana, Jana. Vad vill du, Dima? Kan du skicka den här vidare? Jag är så trött på dig. Diana. Jana, vem är den här ifrån? Från Dima. Okej. Okay. Diana, vad har du gjort med dig själv? Den där maskoten har dåligt inflytande på dig. Alltså, shit, jag är så trött på Dima! Hej, såg du, bros? Vad Diana har gjort med sig själv? Ja, snygg men onaturlig. Killar, ni behöver naturliga tjejer, precis som jag.
Jag behöver inte en tjej som dig. Jag älskar Diana. Åh, shit hörni, jag var så grön och cool. Den enda var riktigt häftig hårfärg. Men nu finns någon som har rosa hår också. Åh, hörni, snälla, kan ni vara tysta? Snälla, var tysta! Smile, om jag var du skulle jag inte oroa mig för Dianas hår. Hon kom ju med kaninen i bilen. Det är väl mer oroväckande. Ja, det är inte okej. Jag ska prata med maskotten på rasten. Prata med Diana också. Ja, jag ska prata med Diana. Är du redan klar? Jajamän. Lilla hos dig. Jag går till kaféet. Hej, Diana. Vad, Dima? Ropa på Diana. Dima, är du knäpp eller? Var det Smile som fick henne att färga håret? Oh, nej, det var jag som ville färga mitt hår rosa. Lämna mig fred nu. Du skrämde mig. Vad vill du beställa? Lemonad eller latte? Ingenting tack. Kan jag bara få sitta här? Är det lugnt? Ja, det är lugnt. Bara inte skrämma mig nästa gång. Tack. Diana, vad har vi för lektion nu? Jag vet inte. Men jag ville bara veta. Tjejer, är ni glada för att jag fick maskoten att komma tillbaka? Ja, Diana, det är vi jätteglada för. Men snälla Diana, inga fler hemligheter. Varför berättade du inte för oss att du skulle färga ditt hår? Tjejer, angående håret så... Diana, jag måste prata med dig. Grönis, vi behöver dig inte här inne. Ja, Grönis, jag lyssnar på dig. Vad vill du prata om? Vill du vara med i kaninkyledjan eller? Alltså tyvärr, det finns ingen plats för dig. Nej, Diana, jag vill prata om ditt hår. Försöker du vara bättre med mig eller? Alltså jag är grön och du vill också vara coolare så du färger håret rosa, eller va? Va? Grönis, det är inte din ensak. Om du vill så kan jag också färga håret grönt. Är det så du hör det? Fattar du? Fattar du, Grönis? Men, två med grönt hår. Borde jag också färga mitt hår rosa kanske? Nej, jag vill inte vara rosa. Killar, titta vem som sitter där. Kaninen maskoten. Alltså, nu är det din tur att förklara för mig. Vad gjorde du i Dianas bil? Inte ens jag som pojkvän åker i den bilen. Precis, han åker inte ens i hennes bil. Tror du att du är cool bara för att du har en kostym? Ta av den så vi ser vem du är. Jag förstår inte vad ni vill killar. Jag är team maskoten. Bara för det här får jag åka i kaptenens bil. Hör du vad oförskämd han är? Lyssna här maskot. Om jag ser dig med Diana en gång till så ska jag ta av dig den här masken. Så får vi se vem du verkligen är. Hej killar, ska ni beställa någonting? Eller ska ni bara bråka här? Jag måste gå och träna med kaninerna, sorry. Ice, du kan hämta glas lemonad till mig, jag står inte ut. Ja, lemonad till alla. Han är nog bara svag under den där dräkten, han spelar bara starkt. Ja, så han är ju ingen basketspelare, han är ju bara en maskot. Snart får vi reda på vem som är den där haredräkten så det är ganska lugnt. Killar, jag har en pizza här. Skulle ni vilja ha den gratis kanske? Ni får den. Kom hit med pizza. Det börjar redan bli bättre. Gratis pizza. Hörni, vi måste träna för föreställningen. Alltså, kan inte komma på någonting? Tänk hörni, tänk. Alltså, Patrik, gillar du inte Diana med rosa hår? Du kommer inte flörta med henne va? Alltså, du behöver bara säga till mig så kommer jag omedelbart att färga håret rosa. Bara för din skull. Men Gigi, jag gillar ju ditt hår. Brunt är bra ju. Men titta Patrik. Hej, hörni, kom igen. Vi måste ju börja repa någon gång idag. Hej, prata inte om kärlek. Öva nu istället. Har ni sökt oss? Jag är fotbollskillar, det gjorde vi. Och vi har övning nu. Och snälla, ta det här seriöst. Vi måste ha ett mycket bättre uppträdande än vad de där kärledisarna kommer att ha. Undan, fotbollsspelare. Vi har beställt våra kostymer. Ja, vi är redo. Du, Mac, kommer ihåg att du ska kissa grönis i det här avsnittet? Kostia! Ja, hallå? Du, vill du bli vår maskot? Snälla? Snälla? Ja, men du kan få mina leopardleggings. Jag vet att du tycker om dem. Nej. Nej, okej. Men hej då då. Och vad sa hon? Hon sa nej. Okej, jag kommer att ringa Senja. Vem är Senja? Han som flörtade med mig. Kommer du inte ihåg honom? Just det. Ring honom. Jag ska. Hallå? Senja? Det är Mary här. Kommer du ihåg mig? Du, skulle du vilja gå till ett café med mig? Vad menar du? Har du flickvän? Är hon vacker eller? Ja, men okej. Hej då. Han vill inte heller göra det här. Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Alltså tjej, vad ska jag göra nu? Smile är arg på mig. Diana, säg till Smile att det är en peruk. Diana, berätta bara för Smile att du gjorde ett vad med maskoten om att han skulle komma tillbaka om du färgade ditt hår rosa. Alltså det är ju enkelt.
Tjejer, ni har rätt. Men jag måste berätta för Smile utan att maskoten får reda på det. För då vet han att jag har lurat honom och inte har färgat mitt hår rosa. Och då kommer han bara att lämna vårt lag igen. Diana, det kanske tar lite tid. Men han kommer förstå allting till slut och förlåta dig. Alltså han är ju så. Diana, huvudsaken är att din relation med Smile är bra. Tjejer, jag undrar så hur han ser ut utan kostymen. Hur hans ansikte ser ut. Han är ju så söt. Och vet ni vad? Han öppnar faktiskt dörren åt mig när vi kliver ut ur bilen tillsammans. Oh, wow! Okej, tjejer, vi måste gå. Jag måste prata med Smile och med maskoten. Hej, maskotkillar! Lyssna, Smile. Kan jag prata med dig lite grann bara? Det måste du, Diana. Smile, vi sätter oss i soffan. Kom. Låt oss göra detta. Okej, Smile. Saken är den att jag har inte färgat mitt hår. Vad är det här då? En peruk. Seriöst? Åh, herregud. Var tyst, Smile. Berätta inte för någon, okej? Men varför kom maskoten i din bil då? Smile, sluta vara så sotigt på mig och maskoten. Han är bara trevlig, han är faktiskt bara vår maskot. Och det var faktiskt du som berättade för oss att vi borde skaffa en maskot till vårt team så att det skulle bli bättre. Eller hur? Visst var det så? Okej, men varför åker ni i samma bil? Jag vill inte att jag åker i samma bil som dig. Smile, lyssna nu. Alltså, han är bara vår maskot. Maskoten är vårt lag. Och det är han som också hjälper till så att vi blir mycket starkare lag. Alltså, han är min maskot och du är min pojkvän. Sluta vara sotis nu. Okej. Laila, det verkar som att Smile och Diana blir sams nu. Åh, ja, bra! Tjejer, har ni redan sett maskotens ansikte? Nej, Max, det har vi inte. Tjejer, när ni ser han måste ni tala om för oss. Bra, så när ni ser hans ansikte så kommer alla att få se det, okej? Okej, Smile, jag hoppas att vi förstår varandra nu och att du inte kommer vara sotis länge. Ja, okej. Okej, Smile. Du, vi går och letar upp maskoten nu så att han inte rymmer igen. Ja, okej, tjej, vi går. Okej, killar, vi ska träna nu. Hej då! Hej då! Tjenare! Maskot! Hallå! Oh, maskoten! Oh, hallå! Hallå, maskoten! Maskot! Tjejer, är ni här? Ja, maskot! Ja, maskot! Åh, maskot, vi är så glada att du är med i vårt lag igen. Och den här gången kommer du inte få gå någonstans. Men Diana, din pojkvän då? Han hatar ju säkert mig. Maskot, oroa dig inte. Jag pratar med min kille nu och han är okej. Så, ska vi gå och träna nu eller? Ja, vi går, Diana. Hörrni, gilla, subscribe till kanalen, klicka på klockan och vi ska gå och träna. Och hörrni, vet ni vad? Kaninen är med i vårt lag igen. Och jag har också blivit sams med Smile. Och hörrni, hej då allihopa och vi ses. Hej då och vänta på nya avsnitt. Okej, hörrni, vi går och träna nu.